platform. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
del av alla nya och gamla resenärer. Hjärtligt välkomna ombord på det här Öresundståget som ska ta oss hela vägen ner mot Malmö och Köpenhamn. Passera inga väskor i gångarna eller framför dörrarna utav säkerhetsskäl. Vi kommer alldeles strax runt för att kika på era biljetter så snälla ni har dem nära till hand. Det är också en tysk kafé ombord och där måste man stänga av ljudsignalen på mobilen. Och är det så att man får ett samtal, snälla ni, gå utanför. Good morning and welcome on board the Öresunds train bound for Malmö and then further on to Copenhagen. Please don't place any luggage in front of the doors or in the ice for safety reason. We will soon go through the train. So if you have any kind of question regarding your journey, don't hesitate to ask. And also if you could be so kind to have your tickets available for us when we show. We do have a silent zone on board, so if you're seated there, please turn off the... Alla barn sa ju det. Så. Ja, det skulle ju vara i 10-12 skulle det ju vara i det. Så jag vet inte när jag kommer till det land. Det blir svårt. Har du lust att köra till Nässjö? Ja. Ja, det är ju synd, men vi får väl göra så, annars kommer jag inte. Nej, annars kommer jag inte. Det kostar jag idag. Nej, det är ju yes. Så
Next up, Nesjö. You will find a platform on your left-hand side of the train's direction of travel. Det var så bättre att köra det här taxa om man ger dig.